Ser ni den? Ser ni jag är här nu? Hej allihopa. Säg inte till någon att jag är här. Jag har kommit till Sveriges elledning. Och jag kommer. Och jag ska trycka. Klockan är 8 om några sekunder. Och då är det dags för att trycka på knappen. Allihopa, är ni beredda? Är ni beredda som jag är? Jag är rädd att min man ska kolla mig om jag är med i Idol. Så jag stänger hela Sverige, ingen el. På en timme, ingen el. Jag får se hur det går. Hoppas bara ingen känner igen mig. Ett ögonblick. Kan du? Dags för mig att stänga den här. Nu är det mörkt. Ingen kommer att veta att det var jag. Vi ses allihopa.